Jaha, resevlogg. Då är vi på väg till den goa staden Göteborg. Och i mitt sällskap idag har jag... Emily! Ralf! Och... Gloria! Andra tågresan för Raffe Baffebus. Ja, ni ser ju själva, han har ju rutinen här. Med skorna och bara sträck på fötterna. Frukost. Do not try this at home. Oh, kossor! Hamburgare på ben. Ja, då är vi äntligen framme. Nu ska ni få... Vi har ju lånat en lägenhet i Göteborg. En liten, liten tour av hur det ser ut. Och så tittar vi ut. Ja, rätt okej utsikt. Kyl. Ho! Riktigt, riktigt kaffebryggen. Får vi höra vågen. Mikrovågen. Pling! Ja, okej. Schysst tavla. Kontor ifall man skulle bli influencer eller något liknande. Blommor som inte behöver vatten. Typ löv. Ha! Det är ju jag. Hej! Ja. Åh! Familjen! Här! Här har vi frugan. Sonen! Hallå Ralf! Och hunden. Ja. And that's kind of it. Här ska vi bo i natt. Se om vi överlever. Stay golden. Dag ett går mot sitt slut här i Göteborg. Det är ju lustigt. Varje gång man är här så vill man ju dra på dialekten ännu mer. Götet. Man känner det liksom liggena rätt. Och vi har varit hemma hos några goda vänner ute i Bohus. Jag har spelat fotboll. Filmade såklart inte det eftersom det hade varit så fruktansvärt förnedrande. Jag fick råpisk av en 7-åring. Jag fick spela som Englands landslag. Jag fick spela som Finlands landslag. Och sen körde han själv som Italien, Sverige. Ja, på tal om fotboll. Lite tråkigt att... Eller lite... Riktigt tråkigt att Sverige åkte ut. Inte för att jag bryr mig jättemycket, men det är god sammanhållning att sitta och titta tillsammans och sådär. Och heja på Sverige. Heja på våra grabbar. Men det är en otroligt bra prestation de har gjort. Och det tycker jag att min familj har gjort också. Jag har haft en riktigt mysig dag. Det har ätits, det har skrattats och nu ska det snart sovas. Emily håller på att natta Ralf och jag sitter och avslutar dag ett och del ett i den här vloggen. Renzi på äventyr. Och snart så återupptar vi ju såklart Renzi Barngolf Open också. Back by popular demand. Ja, imorgon får vi se vad vi hittar på. Frukost på takterrassen kanske. Schysst utsikt därifrån. Ja, det märks. Godnatt! God morgon världen. Eller vad säger du Raffe? Har du sovit gott? Är du glad? Hej! God morgon. Nu är vi redo för en ny dag i Göteborg. Jag kommer att börja med frukostjakten. Vi ska gå iväg och hitta någonstans där man kan köpa riktigt bra frukost. Och så kanske den blir uppe på takterrassen. Vi får se. Nu ska vi gå ut med hunden först. Sen ska vi gå och fixa frukost. Vi ska få se vilka fina trappor det blir ner. Då ska vi se. Det är några våningar ner. It's gonna be a bumpy ride. Okej, det var en trapp. Två. Tre.
24. Och nu ute i solen. Oj, det var jätteljust sådär. Ja, som ni ser, det är ju galler och det är farligt längs vägen. Men nu äntligen är vi framme vid Willys. Free Willys. Att det är inte gratis, men vi ska in där och hämta frukost. Tydligen så behöver man en sån här röd korg för att fånga de vilda varorna. Åh, schyssta meloner. Vad ska vi ha? Bigarro. Nej, tack. Nej, nej. Ja. Resultat delges senare. Vi ska se vad vi hittar. Okej, Raffe. Nu är vi uppe på taket. På takterrassen. Det är en mäktig utsikt vi har här. Vi ska vända kameran alldeles snart. Ska ni få se. Och frukostjakten. Ja, den blev ganska så lyckad. För att inte säga väldigt lyckad. Ja, ni ser ju själv här. Det är ju strålande utsikt här. Du ser en kran, du ser staket. Och vet ni vad som är häftigt? Vi är i Göteborg. Och ändå. Ska vi se, där borta det är gröna som sticker upp där. Jag tror att man ser ändå att det är Stockholm. Så jag tror att det där är Globen. Den där golfbollen alla pratar om. Oj, där har vi en vacker utsikt också. Jaha, nu ska vi se vad det blir till frukost då. Snabb genomgång. Poco. Oj. Främhullshallon. Keso. Sommarjärrekex. Lavantaj. Lördagskör på en söndag. Leverpastej. Hörne. Bröd. Litet lifehack där när ni spelar in frukost och sånt. Om du visar upp sakerna två gånger, då ser det ut som att du äter dubbelt så mycket. Då känns det ändå lyxigare. Fiffi lurigt va? Hur nu koka? Brämhult hallon. Digestive kex. Lavantaj. Frosch. Kniv. Yogi. Sen ligger det en melon där va? Och crème bonjour. Hur gillar det franska köket? Esok, osek, nej keso. Och det här. Ja, vi fick inte tag på bacon, eller jag orkar inte att göra bacon, men serrano är ju bra ner, så det här blir fint. Frukost! Skepparkransen är ju inte 100%, men det är rätt gött att vara här i hamnen ändå. Sitter just nu utanför Stora Teatern och väntar in min förra kollega. Vi ska mysa lite i parken med våra familjer. Det kommer bli galet bra avslut på den här vistelsen i lilla London. Yes, då ska det här momentet förevigas alltså. Så det är fram med kameran. Och så known as mobilen. Här har vi Elliot. Så Anna. Raffe. Har du det bra eller? Ja, och så stannade vi och rastade Gloria lite vid Osudden. Rastade föräldrarna och petade i oss lite mat. Och nu är vi snart på hemfärd. Det har varit galet bra som sagt. Och kolla den här utsikten, det är inte fel alltså. Bra utsikt att äta kvällsmat i. Och så var vi äntligen hemma. Nu avslutar jag den här vloggen. Första långvloggen. Kom ihåg, du är älskad. Du är värdefull. Tack för att du har tittat. Ha det bäst!